Hej och välkomna till TV44. Nu är vi ute från Vångaren utanför Västervik och där uppe ser man ett hus där borta. Det är ju Ärnes heter det. Och det är en glimrande dag i vintern, vinterlandskapet utanför Västervik. Och det är väl en lite puder här på mitten på sjön, så är väl ett par centimeter snö, men det är fint under. Och längre bort här på den nya isen så är den 4-5 centimeter och det är fullt tillräckligt för oss lättviktare som vi är. Men vi är ute, det är en härlig dag utanför Västervik här på Vånga som sagt va. Och vi hälsar dem där hemma och hoppas att vi syns snart igen på isarna. Hej från TV44 i Västervik, hej!